Demolition. Kom igen, nu står ni. Mats, du var hög. Jag får gå bredvid. Ja. Nej, vad ser du? Kom igen, Rikida. Det är det jag brukar göra, men du kan göra det. Nej. En går ut A. Jävlar, nej, de brukar skjuta mig. Nej, de är mer. En är mer. Heli. Han är heli. Min. Han är heli. Han är ju en till. Mycket bra. Alla då. Hej, Sean, håll under. Sean, din, håll under. Ja, jag går under. Jag vill backa på den. Han är mitten. En går under. Shit. Han nejdar upp, han kanske kommer plappa. Nej, det tror jag inte han gör. Han går green. Vänsterlång. Förlåt honom. Det är ganska skit. Han är långt bak i spanen. Fick han. Vänster. Mitt. Jag har andra. Bra. Jag ser white mark. En till. Jag vill gå under så vänder jag mig om. Två under måste det vara. Vad har ni nu? Hålla bomberna lite då. Jävla. Men längst bak i deras barn. Han kommer under nu. En till måste komma. Nej, längst bak i deras barn. Håll under nu så. Vad fan slut på ammen, men ja. Smoke under. En går under. Jag tror inte den här ninja på dansen. Vad sprang han då där? Hallå. I'm ready. Jag kollar på bomben här. Rage quit. Jag sa att ni skulle få så jävla mycket smitt i rumpan. Men de vill säga inte på mig. Vi måste lyssna på dem när de är i game. Eller i... Jag har spontant på mig. Genom väggen. Nej. Kolla nu. Get away. Oh my god. Rage quit. Rage quit. What happened?